Jag heter Mattias som sagt och jag ska prata med er om lite varningssignaler men också lite friskhetssignaler. Och jag jobbar då faktiskt dagligen, jag är inte bara forskare, jag jobbar som universitetssjuksköterska där jag faktiskt träffar personer som har haft hjärtproblem. Jag träffar även patienter som innan de har haft hjärtproblem också. Den här filmen ni såg först, den var jag med och pratade förra gången för ett år sedan, och den använder vi frekvent på vår hjärtskola bland annat och i utbildningar. Vi tycker att den är väldigt bra att ha där. Ja. Men jag har tänkt mig så här följande. För det är ju verkligen så här att vi tar ju bättre hand om vår bil än vad vi gör om hjärtat ibland. Och framförallt om hela kroppen. Och det är så ska det väl inte vara. Tänk att vi faktiskt går in och besiktar bilen en gång om året. Men det är inte alltid alla går in och till en läkare eller en sjuksköterska träffar en gång om året. Det kanske inte alltid man behöver det. Men jag kan tänka mig att ni kanske gör det. Och jag tänker att vi ska ta mycket av våra varningssignaler på allvar. Jag tror att ni gör det och ni ska berätta dem för oss också inom vården. Det är så här att vi lever faktiskt i en värld som har gjort oss lite mer slöare. Frågar mina kompisar på GH så ska de säga så här: men Mattias, nu får du säga till svensken att de har blivit lat. Och jag är inte en sån som vill vara elak, så jag säger nej, men lat är vi nog inte. Vi är nog mer bekväm. Men det vi gör, det är att vi faktiskt blir rundare om magen. Vi har alltså bytt form. Vi går från den här tjock-tvn till att lägga det på magen. Och det blir dessvärre fel fett. Jag ska berätta mer om fett också. För det är faktiskt skillnad på fett och fett. Jag ska berätta mer om det. Är det så då som de säger på GH, nu ger GH en känga här, gymnastik- och idrottshögskolan, dit man går och tränar varje dag känns det som. Men är det så att vi har blivit latare? Nej, inte alltid latare, bekvämare. Ibland så har vi till och med problem att röra på oss på grund av att vi inte vet hur vi ska röra på oss. Har ni tänkt på att man är byggbotell idag och man får fråga efter trappan? Hissen hittar man alltid, för den står välkommen in. Men trappan, den är borta, den har man gömt. Och lite andra sådana saker. Vi lever i ett samhälle där vi måste ta bilen överallt. Och vi lever också i ett samhälle där vi blir mer och mer stillasittande. Och det vet vi är inte bra för hälsan. Jag ska berätta vad det betyder. Vi rör på oss extremt lite. Vi rör på oss så pass lite att vi faktiskt har dragit ner på det så mycket. Vi kan ta en studie som ett exempel. Amish people, känner ni till dem? De går i snitt ungefär 18 000 steg per vecka per dag då, när man snittar ut det. Och en kvinna, en man då, och en kvinna 16 000 steg. Jämför vi det med en population i USA för övrigt så går de 6 till 8 000 steg. Och det är ungefär vad vi i Sverige också rör på oss. Det betyder att vi har faktiskt förlorat ett helt maratonlopp i veckan alltså. Och det är rätt mycket. Tittar vi på studier från GH så kan vi samtidigt se att vår kondition har bara försämrats, halverats. Så det är inte bara det att vi rör på oss mindre. Vi har fått sämre kondition, och sämst är det, som vi hörde innan, med folk som har låg utbildning och framförallt unga killar och folk som bor på landsbygden. Här har vi ett stort problem att försöka få folk mer i rörelse. En annan sak är också att man tar och tittar på just hjärtsjukdomar som toppar listan av vad vi dör av. Jag ska berätta ett superbra resultat snart att vi har fått ner dem. Så kan vi se orsaken till dem. Och skulle man ta och titta på den här uppe som jag inte kan visa, så är den på engelska. Men i varje fall så säger de vanligaste orsakerna till att vi får hjärtinfarkt, de har med vår livsstil att göra. Det som toppar listan där uppe är bland annat att vi har för dåliga matvanor. Då kan man ju tänka sig, av alla länder i Norden, då är Sverige sämst på att äta. Och då får vi tänka att Danmark äter vi kanske inte så nyttigt. Men jag tror att Danmark lyssnar lite mer på vad Livsmedelsverket säger. Och det gör ni säkert här inne också. Men går vi upp på gatan så kan vi få höra andra historier om att Livsmedelsverket kan man väl ändå inte tro på, de som är så tråkiga. Men där har de fel. För de har verkligen skärpt till sig och de kan man verkligen tro på. Tittar vi på Swedhearts årsrapport, som är en rapport som vi hjärtforskare tittar på, så ser vi positiva besked. Hjärtsjukdomar är på väg ner och framförallt hjärtinfarkt. Vi har blivit bättre på behandlare och vi har blivit bättre på att behandla hjärtsjukdomar generellt överlag. Och det är vi jätteglada för. Däremot så ser vi andra saker, bland annat som att cancersjukdomar börjar komma ikapp nu. Och det beror på att vi börjar att bli äldre. Vi har en genomsnittsålder på kvinnor på 84 år. Och det är faktiskt nerifrån Halland och Kalmar framförallt som man ser att männen är äldst. Och det är ju jättebra. 80 blir vi män och 84 kvinnor. Och där ser vi ju att det verkligen håller på att hända någonting. Om vi då ska titta på hjärtat igen, så har vi en del
vad heter det, riskfaktorer som vi bör ta på allvar. Bland annat fysisk inaktivitet, höga blodfetter. Och så säger någon, ja men jag hade ju en pappa eller mamma som hade hjärtinfarkt, så för mig är det kört. Jag kommer få det. Då säger jag som forskare, nej det är inte kört. Utan bra livsstil och hålla koll på dig, då kan du alltså skjuta det här problemet framför dig så pass långt att du kanske rent utav kan skjuta det ända in i graven och slippa få det och bli 90 bast rent utav utan att få hjärt- och kärlsjukdom om du lever hälsosamt. Vad är det för symptom då, om jag nu har hjärtproblem som jag ska ta på allvar? Det här har ni säkert hört förut, ni som har hjärtproblem. Det är värt allt ifrån, för det är väldigt individuellt det här. Vissa kan få annöd, andra kan få väldigt ont i bröstet. Någon kan få ont i armen. Jag har patienter som har ont i ryggen. Någon säger att, nej men jag blir inte det, jag kan bli lite illamående. Och några kan få hjärtklappningar och bli yr. Men alla de här känner ju ni bäst till, för ni vet ju när ni fick er hjärtsjukdom, om det nu är så att ni har haft det. Vad är det för någonting, era symptom? Och då vet ni på ett ungefär vad ni ska ta på allvar. Får jag nu ont i bröstet, vad gör jag då? Jag i bästa fall har min doktor då, då har jag varit inlagd på avdelning för detta, har min doktor gett mig någon medicin, såsom nitroglycerin. Och då vet ni hur ni ska ta det. Ett råd för mig är att när ni tar nitroglycerinet, det är att ni befinner er sittande, så att ni... så att ni inte svimmar på kuppen. För ni vet att det kan ju göra att ni kan, vad heter det, få lägre blodtryck. Ni kan säkert allt om det här. Sen är det en massa andra saker som vi inom sjukvården vill att ni ska uppnå. Bland annat de här riskfaktorerna som bland annat vi vill att ni ska röra på er gärna varje dag. Här står det att ni ska, efter när han har haft ett hjärtincident, så vill vi att ni ska gå på någon typ av hjärtrehabilitering, gärna 3 gånger i veckan. Vi vill också att ni ska ha bra LDL-kolesterol, det onda kolesterolet, gärna ner mot 1,4 nu. Där har vi sänkt gränsen. Vi vill att blodtrycket ska ligga bra och vi vill också att midjemåttet ska ligga bra. Om vi tittar på blodtrycket först och främst, så kan ni göra oss en stor tjänst genom att ta det här hemma. Då vill jag att ni tar gärna 3 blodtryck och gärna över 3 dagar, gärna en måndag, onsdag och en fredag när ni kommer in till oss sen på sjukhus. Och då vill vi att blodtrycket helst ska ligga så lågt som möjligt, men inte så lågt så det ger symptom. 140-90, det är den övre gränsen. Vi tycker att man ska ha lägre. Men är man över 60 så bör man kanske inte ha lägre blodtryck än 130 genom 85 i varje fall. En annan sak som vi tittar på också är era blodfetter. Vi vet nämligen att vanligaste orsaken för hjärtinfarkt är höga blodfetter. Och här har vi det onda kolesterolet som vi är mest intresserade av, LDL:en. Och då man har högt kolesterol, vad kan man göra med sina levnadsvanor? Jo, om man slutar att röka så sjunker kolesterolet. Vi vet också att alkohol har positiv effekt på det goda kolesterolet, medan det samtidigt gör att triglyceriderna stiger, vilket är det där kolesterol som gör att det förfettar blodet. Fysisk aktivitet har bara positiv effekt på kolesterolet. Det gör att LDL sjunker och att HDL, det goda kolesterolet, stiger. Och samtidigt, det vi kan göra mest med, det är med maten. Det gör verkligen att vårt kolesterol sjunker. Och det är alltså lag på att har man högt kolesterol, då ska vi inom vården förmedla ett budskap om att mat är viktigt. Det är förstahands, vad heter det, val när det gäller att få ner kolesterolet. Att ge råd om hälsosamma matvanor. Nu var vi där igen vid fettet. Det är skillnad på fett och fett. En sak som ni kan göra när ni kommer hem, det är att ni kan pröva att lägga er på golvet och titta lite vad magen tar vägen. Sen att den åker ut på sidorna, så har ni nog mycket av ett löst fett som är mindre farligt än det där hårda fettet som ni ser på bilden. Vad vi kallar för visceralt fett. Det kan man mäta. Då kan man lägga sig på golvet, det låter jättekonstigt, ta ett vattenpass och lägga på magen. Och så kan man mäta bukens höjd. Har man mer än 20 cm som kvinna eller 22 cm som man när man mäter bukens höjd, då har man nog mycket visceralt fett. Det här är något som vi har börjat mäta mer och mer inom vården med då speciella sjukdomsmått. För vi vet att visceralt fett ökar risken för hjärt- och kärlsjukdom. Som sagt, vi har ju ändrat formen. Vi ska gå in på några riskfaktorer. Det här med rökning, det var ju redan Lena inne på, att det har ju gjort, det här har man gjort mycket med lagar och allting, och vi vet hur farligt det är. Och ändå så är det 9% av männen i Sverige som röker och 12% av kvinnorna. Det är väldigt lågt om man jämför med resten av världen. Det är bara vi och Österrike där man också ser att det är fler kvinnor än män som röker. Och det tror vi kan förklara med att 27% av Sveriges män faktiskt snusar. Är det farligt att snusa då? Det kan man diskutera. Efter en hjärtinfarkt och är man hjärtpatient ska man inte snusa. Där har vi faktiskt sett i studier att
minskar risken med att sluta och snusa med ungefär lika mycket som att sluta och röka efter en hjärtinfarkt. Så det är någonting med snus, men vi kan inte sätta fingret på det. Men vi tror att det är inte bra för hjärtat. Det ger inte hjärtinfarkt, men det är inte bra om du har haft en hjärtinfarkt. Man har rätt till att om man röker få hjälp inom vården, ett kvalificerat rådgivande samtal, och det kan man kräva. Man kan också själv faktiskt ta och ringa till Sluta röka-linjen och få hjälp via ett bra samtal. En annan sak är det här som vi pratade lite om, som Inger var inne på, det här med fysisk aktivitet. Vi ska röra på oss varje dag, och då har vi faktiskt börjat att använda vardagsrörelse istället för vardagsmotion som vi hela tiden har pratat om innan. Vardagsrörelse betyder den dagliga rörelsen jag ska göra varje dag som är minst 30 minuter med måttlig intensitet. Det betyder att jag ska få upp min puls, gärna med 60%. En promenad är helt okej, som Anders Hansen säger. Vi vill också att du tränar 2-3 gånger i veckan. Ska visa sen. Vi vill att man ska bryta stillasittandet också, vilket är också en riskfaktor i Sverige. I USA har man gått längre, där man säger man att, för vi är lite inne på att på en vecka ska man röra på sig 150 minuter. I USA räcker inte det, tycker man. 300 minuter på en vecka ska man ut och röra på sig med vardagsrörelse. Och det är verkligen viktigt att när man väl är ute, att man faktiskt monitorerar hur mycket man rör sig. Då kan man använda sig av en klocka, en stegräknare eller någonting för att se att man, hur många steg man tar. Hur många steg ska man ta per dag då? 10 000 har vi tänkt oss. Jag kan säga mellan 7 till 10 000. Ligger man där så ligger man bra. Allt över 10 000 är superbra, skulle jag vilja säga. Här har vi vad vi tycker att man ska röra på sig. Träna 1-3 gånger i veckan. Nu står det motion här, men vi menar vardagsrörelse. Att man ska röra sig, och så ska man undvika att sitta stilla för länge. Man har sett i studier att sitta längre än 30 minuter åt gången är inte bra. Och om man gör det så bör man upp och resa sig ibland och sträcka på benen lite. Och då tänker man att man bör göra en rörelsepaus på minst en minut. Och då kan man tänka så här, om man sitter då framför tvn, som vi svenskar verkligen gillar, och det är ju helt lagligt att se på tv, men det finns ju ibland de där reklampauserna. Och de brukar komma rätt lägligt efter en halvtimme. Och då kan man ju tänka sig att det kanske då är det dags att gå någonstans och röra på sig lite. Inbyggda rörelsepauser har man ju om man tittar på vissa kanaler. Annars får man ställa klockan. Om jag nu rör på mig regelbundet, då kan mina riskfaktorer förbättras dramatiskt. Jag får bättre blodtryck, jag får bättre blodfetter, ja, och jag får bättre, vad heter det, livskvalitet. Stillasittande, det är någonting som ni gör nu. Ni sitter nu för tillfället helt still och lutar ryggen mot något, vilket är jätteskönt. Men man har sett i studier att det är nog bättre att sitta. Om man ska sitta, så kan man sitta på en boll. Har ni hört det någon gång? Därmed sitta på mål. Ja, vad bra. Det är ett aktivt stilla sittande. Vi går vidare. Snabbt då. 4 minuter på mat. Det här är vad vi möts av varje dag. En ny kokbok varje dag har vi faktiskt fått höra. Och det är massor av olika experter som kastar sig in. Ibland är de doktorer. Och ofta så är det kvällspressen involverad som säger alla möjliga konstiga saker. Ibland är det helt sant som står där. Men ibland är det konstigt också. Det vi vill slå ett slag för, det är medelhavslik mat. Och med medelhavslik mat så menar jag grönsaker varje dag. Det är 500 gram, 2 nävar för er män. Vi män äter extremt lite grönsaker. Frukt och bär varje dag. Fisk och skaldjur, gärna, vad heter det, 3 gånger i veckan om det går. Och så vill vi gärna att man äter nötter och frön. Det vi också har sett är att vi äter alldeles för lite frukt och grönt. Och det måste vi öka på med. Vi ska se. Går lite snabbare. Fett är också, vi har kommit på att fett är väldigt bra nu. Vi var lite fettsnåla innan, men vi tycker att man ska äta rätt fett, såsom avokado och jordnötssmör och fiskfetter. Och det har vi sett i en stor studie som kommer från Spanien som heter Predimed-studien. Man tittade på personer som hade hög risk för hjärt- och kärlsjukdom, och så gav man en grupp, gav man vad heter olivolja och sa: drick den här olivoljan, eller ha den här olivoljan, 1 liter per familj per vecka. En grupp sa man till: ni ska köra medelhavsmat med 30 gram nötter, mandlar, hasselnötter och valnötter. Och en grupp sa man till: ni får köra som vanligt, men dra ner på fettet. Och så vill man titta om man dog i förtid, för vi forskare älskar att titta på död i förtid. Saken är den att det var någon klok där som sa: nej, men ska vi inte ta och titta på hjärtinfarkt också? Så följde vi dem i 5 år, eller i Spanien följde man dem i 5 år, och man såg när man tittade på dödlighet ingen skillnad på grupperna. Men
Man såg att grupperna som man följde och tittade på hjärtinfarkt, så såg man att de som fick fett, de hade mindre risk för en ny hjärtinfarkt. Det var lite nytt för oss inom hjärtsjukvården. Nu ger vi fett för att förebygga fett i kärlen. Det gick så långt att man tittade på den här studien och såg att vi brukar titta på halskärlen och titta på plack där. Åt man de här nötterna varje dag så gick det här placket tillbaka. Så nu ger vi alltså fett så fett i kroppen försvinner. Och det var verkligen nytt för oss. Så nötter är något jag rekommenderar. Hasselnötter, valnötter och mandlar. Men 30 gram, inte mer om det. Nu har jag min sista bild här snart. Det här är vad som borde stå på kvällspressen. Ät mera grönsaker, så färgglatt som möjligt. Fisk gärna 3 gånger i veckan. Olivolja, den har som massor av bra effekter. Och där är dosen 1 matsked till 0,5 deciliter om dagen. Mer än det behöver ni inte ha. I maten, på maten och bredvid maten. Och sen var det här som vi pratade om förra gången med alkohol. Sen Volter var ju lite, han sa att det var lite okej att dricka lite då. Och det är det, men känn efter själv vad ni är för person. Så att, det här är mitt sista budskap. Tillsammans, vad vi kallar för personcentrerat, så kan vi nog hitta de här varningssignalerna. Men det är inte bara vi som ska söka, utan ni ska berätta för oss vad ni vill att vi ska göra med er. Jag tror jag slutar det. Tack.